vad tiden har gått fort nu. Tänk om man har 400 prenumeranter nu. Alltså, tiden har gått väldigt fort, tycker jag faktiskt. Tänk när man började med YouTube så det var inte något helt seriöst. Nu har man typ 400 prenumeranter. Alltså, tiden har gått så himla fort egentligen. Alltså, livet bara flyger iväg när man håller på med YouTube och i livet. Jag trodde aldrig faktiskt jag skulle komma upp den här siffran när man började med YouTube 2010 egentligen, när man la upp sin första film. Jag trodde aldrig att jag skulle komma upp till denna siffra. Jag ska gärna tacka alla er följare att det hjälpt mig komma just till denna siffra. Nu väntar vi bara till nästa steg, och där kommer man till 500 följare. Och jag vill i alla fall tacka er tittare. Och jag vill tacka all feedback jag får från alla YouTubers. Och jag tycker det är helt sjukt alltså. 400 följare, kan du tänka er? 400 personer. Jag tänker att man skulle rymma 400 personer i en litet rum. Eller ett stort rum. Eller en stor sal. Tänk hur mycket folk det är. Alltså, jag vill tacka er väldigt mycket. Och denna blir min specialfilm till er. Och tack för nice feedback på min förra film. Jag får det att slappna av. Och det är många känslor i just den filmen. Man får väldigt mycket så här, vad får mig att slappna av? Vad får dig att slappna av? Vad får oss att slappna av? Ja, för mig att slappna av, det är att springa. Men denna specialfilm är tillägnad till de sista till 400 följare. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det är jättekul faktiskt. Jag tror aldrig att jag skulle komma till denna siffra. Men nästa film kommer också vara en åsikt om väldigt känslosamma ämnen. Hoppas att ni kommer gilla den. Och tack er igen för 400 följare. Jag vet inte hur jag ska tacka er. Musiken kommer jag låta komma i alla fall lägga mig i beskrivningen kanske. Eller kanske ja. Jag tycker det är helt sjukt egentligen. 400 följare. Alltså det här är kommer hända något. Jag kommer kanske växa mer och mer. Att jag har inga ord egentligen vad jag ska säga. Det är något otroligt, något fantastiskt kommer hända faktiskt. Att jag kanske kommer upp med höjderna som Herkules sa. Med gudarna. Och därför måste han göra något fantastiskt för att komma dit. Så är det. Men nu väntar vi till 500 följare. Hoppas ni kommer följa mig och dela min kanal. Och nu väntar vi till 500 följare. Hörrni, ha det bra. Jag vill åka till 4. Hej då.